Bland personalen var överläkaren den högst betalade och mäktigaste i hierarkin. Överläkaren bodde i en villa på området och hade fullständig makt över de anställda. Att sjukhuset låg avskilt från samhället påverkade en stor del av personalen. För vårdarna rådde bostadstvång inom området. De levde innan de fick sina egna bostäder väldigt nära patienterna, i rum som ibland låg vägg i vägg med patientsovsalarna. Att vara vårdare var ett krävande jobb, med egentligen ingen fritid alls. Arbetet var något som man särskilt såg som någonting som gjorde nytta för patienterna. Sjukhuset var ju i princip självförsörjande, kan man säga. Och man försökte ju i möjligaste mån att patienterna skulle vara aktiva och vara sysselsatta med någonting. Och många arbetade ju då i, det fanns snickeri, trädgårdsmästeri, bageri, skomakeri, kök. Där även patienterna var med och arbetade eller hjälpte till. Men när 1800-talet led mot sitt slut och 1900-talet tog sin början ansåg man att det bästa för patienterna var vila. Detta höll i sig fram till 30-talet. Man använde sig av sänglägesbehandling där patienterna låg i sina sängar i flera timmar om dagen under övervakning. En annan behandlingsmetod som bidrog till vilan var långbad som ansågs lugnande. Den gick ut på att man placerade patienterna i badkaren i 37 grader varmt vatten och där fick de ligga i hela dagar. Måndag till lördag varje vecka, ibland i flera månader. På 30-talet introducerades en mängd nya behandlingsmetoder. Kardiazolbehandlingen var den första formen av krampbehandling. Man framkallade ett liknande epileptiskt anfall hos patienten. Man sprutade in ett preparat i en ven på patienterna och detta orsakade en ohygglig smärta. Patienterna var vid medvetande under hela proceduren. År 1939 ersatte elchocksbehandlingen denna metoden. Den hade samma verkan som kardiazolbehandlingen. Den gamla sortens elchocksapparat liknade tortyrredskap. Det var en grym behandling som de flesta patienterna utsattes för, oavsett sjukdom. Det var skötarnas jobb att utföra behandlingen och patienterna skrek ofta och gömde sig när de visste att det var dags. Nekade en patient till elchocker tvingades den till det. En annan behandlingsmetod är lobotomi. Metoden tillämpades på patienter som var mycket ångestfyllda. Det innebar att man gjorde ett ingrepp i hjärnan på patienten. Patienten blev då slö. Lobotomierna skedde utan patientens samtycke. Många som varit med om detta har i efterhand sagt att patienten förlorat sin personlighet. Vissa kunde inte stå på benen, någon blev blind. De blev epileptiker med våldsamma epileptiska anfall. Vissa förblev i detta tillstånd, andra vandrade omkring på anstalten likt levande döda. Under 50-talet förändrades allt inom vården av patienterna. Det var nu medicinen psykofarmaka trädde in i historien. Man talar om att det fanns en tid före och en efter medicinerna. Ja, det var som att vända en hand. Jag kan berätta ett exempel. Jag hade haft en tredagarsledning. Jag levde i fredag, lördag och söndag. Och när jag gick hem på torsdagskvällen och sen kom igen på måndag morgonen. På måndag morgonen kände jag inte igen patienterna. På tre dagar. Jag var fullständigt förändrad. Sättet att röra sig var förändrat. Och de kom och pratade på ett helt annat sätt än vi var tidigare. Oväsendet på de oroliga avdelningarna tystnade. Dörrar låstes upp och inredningen förändrades.
Patienterna blev mycket lugnare efter medicineringen och stökigt beteende försvann. Det var för vårdarna på sjukhuset en mycket positiv effekt och även för många patienter. Det lindrade deprimerade patienternas besvär oerhört mycket. Det fanns de som bönade och bad för medicinen och andra som vägrade den. Men patienterna blev tvungna att ta sin medicin. Vissa anser att patienternas personligheter blev väldigt utslätade. Förut hade de alla varit så särpräglade. Många patienter tappade sin initiativförmåga och ville inget annat än att ligga till sängs. Andra fick motsatt effekt. Många patienter fick även biverkningar av medicinen. De dreglade, blev stela och fick ryckningar. Hibernalet var den viktigaste medicinen som kom. En av nackdelarna med hibernal var att man blev känslig för ljus. Och därför så, när man var ute i solen, så var man tvungen att skydda huden. Och då använde man sig av såna här bredbrättade halmhattar som sen brukar kallas för hibernalhattar. På 60-talet började man diskutera en överföring av vården från stat till landsting. Många hoppades att reformen skulle leda till en mer human och modern vård. Man kritiserade även faktumet att det var så få patienter som skrevs ut från sjukhusen. Vården var alldeles för ineffektiv. En ny vård eftertraktades. En vård präglad av fler psykologer, mer terapi och framförallt mindre tvång. Man skulle stänga de stora mentalsjukhusen och istället införa en öppen vård, det vill säga en vård utanför sjukhusen i personens hem eller på vårdcentralen där patienten själv går för att få sin medicin. För att förbereda patienterna för det hade man en social träning. Detta innebar dock svårigheter för patienter som varit på sjukhusen i många år. Man talar om hospitalisering. I och med att man är länge på en institution så blir man färgad av institutionen. Man lär sig rutiner och så fort rutiner är rubbade så mår individen inte bra när de har varit i flera år på den här institutionen.